allra välkomna till kyrkan idag. Och välkommen också till alla er som följer oss via radio eller tv-sändning. TV-sändningen kommer att finnas på Karlstad pastorats hemsida och sänds också av Glimt TV varje dag klockan 11 under veckan som kommer. Idag så kommer vi att följa tredje årgångens läsningar. Och det är den nionde söndagen efter trefaldighet. Den tionde söndagen efter trefaldighet. Bra med bra medarbetare. Och det är nådens gåvor som temat är. Kollekten som samlas in antingen via Swish eller via en korg som står i ingången till kyrkan. Den går till ACT. Alltså den kommer att samlas in till Beirut och Libanon. Beiruts folk. Och vi vädjar väldigt varmt om den idag. De behöver all hjälp de kan få. Vi firar också mässa. Men att vi firar mässa innebär ju naturligtvis också att det är nattvard. Och på grund av coronatiderna så kommer endast brödet att delas ut idag. Och våra oblater, de är glutenfria. Vi ber. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Vi ber om att du visar oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Så får vi lyssna till klockringningen.
I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Rena, o Gud, våra hjärtan och samveten, så att din son när han kommer till oss må i våra hjärtan finna en beredd boning. Genom samme din son, Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Guds kärlek rymmer hela vårt liv. Gemenskap och ensamhet. Smärta och glädje. Styrka och utsatthet. Gud omsluter oss på alla sidor och känner oss alla vid namn. Gud är nära med nåd och barmhärtighet genom Jesus Kristus. Låt oss be och bekänna. Jag bekänner inför dig, helige Gud, att jag ofta och på många sätt har syndat med tankar, ord och gärningar. Tänk på mig i barmhärtighet och förlåt mig för Jesu Kristi skull vad jag har brutit. Gud som är oändlig i sin kärlek älskar dig, befriar dig och förlåter dig. I Guds, Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Låt oss bedja. Gud, vår Fader, tack för att vägen till dig alltid är öppen genom Jesus Kristus. Hjälp oss att leva i din förlåtelse. Stärk vår tro, öka vårt hopp och uppliva vår kärlek. Amen. Helige Herre Gud, helige starke Gud, helige barmhärtige frälsare, du evige Gud, förbarma dig över oss. Herren är mitt ibland oss. I hans namn får vi be. Enhetens Gud, vi tackar dig för vår församling och för människors olika gåvor. Hjälp oss att leva förenade med Kristus, vända mot världen och öppna för varandra. I Jesu namn. Amen.
i den gammaltestamentliga läsningen på tionde söndagen efter trefaldighet. Och vi lyssnar till Josuas bok. Folket sade, aldrig någonsin skall vi överge Herren och tjäna andra gudar. Herren är vår Gud. Det var han som förde oss och våra förfäder ut ur Egypten, ut ur slavlägret. Han som inför våra ögon gjorde dessa stora tecken. Han skyddade oss under hela vår vandring och bland alla folk genom vilkas land vi drog fram. Herren jagade undan alla folken för oss, även amoréerna som bodde i landet. Också vi vill tjäna Herren. Han är vår Gud. Så lyder Herrens ord. Vi tackar dig. Vi lyssnar också till episteln för denna dagen som hämtas från första Korintherbrevet. Nådegåvorna är olika, men anden densamma. Tjänsterna är olika, men Gud är densamma. Han som verkar i allt och överallt. Och var och en framträder anden så att den blir till nytta. Den ene får genom anden gåvan att meddela vishet. Den andra kan med samma andes hjälp meddela kunskap. En får tron genom anden, en annan genom samma ande gåvan att bota. En annan får kraft att göra under. En får förmågan att tala profetiskt, en annan att skilja mellan olika andar. En kan tala olika slags tungotal. En annan kan tolka tungotal. Allt detta åstadkommer en och samma ande genom att fördela sina gåvor på var och en som den själv vill. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Thank you.
Öppna era hjärtan för Gud och hör dagens heliga evangelium. Så står det skrivet i Lukas evangelium. Lärjungarna började undra vem som var den största av dem. Jesus, som visste vad det tänkte i sina hjärtan, tog ett barn och ställde det bredvid sig och sa till dem: "Den som tar emot detta barn i mitt namn, han tar emot mig. Och den som tar emot mig, han tar emot honom som har sänt mig. Ty den som är minst av er alla, han är stor." Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Det som evangeliet idag tar upp måste ha varit något väldigt viktigt i den unga kyrkan. För det finns med i flera evangelier. Skiljer sig lite grann, men det finns där. Det kan ha varit en konflikt i lärjungakretsen om vem som var ledare, som gjorde att de ställde den här frågan om vem som var störst av dem. Men än så länge hade de bara börjat undra. Och Jesus, som visste vad de gick och funderade på, bestämde sig för att stämma i bäcken. Och det är en påminnelse också för oss. När vi märker att en bitter tanke börjar få fäste i vårt inre, som det kan vara ibland, då får man genast rycka bort den här tanken innan den biter sig fast och börjat förgifta ens liv. Men det är verkligen någonting som är lättare sagt än gjort. Men för att ge lärjungarna en tankeställare om detta med stor och liten, så tar nu Jesus fram ett barn och ställer det bredvid sig. Och han samlar lärjungarna. Det är inte första gången som man använder barnet som en förebild. I den kanske mer kända bibeltexten om kvinnorna som kom till Jesus med sina barn för att få dem välsignade, så säger han ju: "Den som inte tar emot Guds rike som ett barn kommer det aldrig dit in." Det var säkert inte frågan om något small talk, utan det var viktigt för dem att få veta och för att också få uttrycka vad de kände i den här stunden. Som vi säger i Värmland, så hade de grunnat mycket på det. Och Jesus, som väl känner sina medhjälpare, han vet vad de tänker i sina hjärtan. I en del manuskript på grekiska så står det att han såg vad de tänkte i sina hjärtan. Och för att de verkligen ska förstå vad han menar, så tar han barnet som en bild för det hela. Att världen enligt Jesus Kristus är lite upp och ner faktiskt. Den är inte alltid som det ytligt sett kan vara. Det är ofta mycket mer. Och det ligger någonting i talesättet som både kristendomen och islam har, att Gud är större. Det Jesus vill inpränta i sina lärjungar är att storhet och rikedom i världens ögon inte alltid är i samklang med vad som är det innersta i Kristi kyrka. Det finns ett annat ord som alltid har gällt och gör det fortfarande i de här sammanhangen,
och det är ordet ödmjukhet. Från allra första stund av Jesu liv har det präglat det som han har gjort, stått för och sagt. Det var födelsen i stallet, enkelhet i livet, inga pretensioner på den makt som många trodde skulle vara hans, framförallt en militärmakt, icke-våld och till slut döden som en tjänare på korset och uppståndelsen där några kvinnor var de första att berätta om det. Jesus tillrättavisar sina lärjungar och säger att de ska vara tjänare och bli de ringaste av alla. Mot världsanden finns det bara en väg att gå, och det är genom just ödmjukhet och att tjäna andra och inte alltid att välja att klättra högre upp på stegen. Och Jesus säger, om någon vill vara den främste måste han bli den ringaste av alla och allas tjänare. Och så visar han på barnet som han har tagit fram. Allt sammanfattas i det lilla barnets ansikte, i barnets blick. Den som sett ett litet barns ögon har både sett något av det minsta som finns, oprövat och utan någon skuld, men också det allra största, eftersom barnet återspeglar himmelen, visar på barnet i krubban, visar oss på Gud. Inför barnet får vi själva bejaka att vi är Guds barn. Det är skillnad på att ta ett barn och att få ett barn. Jesus tog ett barn. Det var troligen bland kvinnorna som detta barn fanns. Men lärjungarna, de fick ett barn. Och mellan de båda grupperna ställde Jesus det här barnet. Och man kunde ta emot det. Man kunde få det. Och man kunde i värsta fall också skicka tillbaka det. Att få och att ta emot en del av vad den här söndagen handlar om. Och på samma sätt som när det handlar om gåvor så är det lika viktigt att ta emot som att ge ut. Vi hade en gång för många år sedan en kollega, en kyrkoherde i en grannförsamling där jag var, som fick frågan om man kunde tänka sig att ställa upp i valet till biskop i stiftet. Och då svarade han att jag ställer mig till förfogande. Med alla de gåvor som han hade så var han villig att ställa sig till förfogande. Det var inte första hand som person det handlade om, utan det var mer alla de gåvor som han fått ta emot och som han nu menade att han med stor glädje och frimodighet kunde dela med sig av till andra. Han blev vald till biskop och han visade i sitt liv och sin gärning att storhet är någonting alldeles speciellt. Att få verka i det fördolda, att inte framhäva sig själv, det är att låta tusen blommor blomma. Det är att ta emot barnet som vi alla bär inom oss. I världen idag, med alla katastrofer, konflikthärdar och pandemin som spridit sig överallt, är barnen särskilt utsatta och viktiga. Så kan det också vara i vårt eget land, men av andra orsaker. Barnen kommer ofta i kläm när det allra viktigaste är att sätta dem i främsta rummet. Det kanske är en av de äldsta barnkonventionerna, så tar Jesus fram barnet och säger, den som tar emot detta barn i mitt namn, han tar emot mig. Barnet, det är i sig en viktig gåva av nåd.
Men barnet är också hur vi skulle vara i världen, men med blicken vänd mot himlen. I den upp- och nervända världen, i Guds rike, är den som är liten stor. Och när man tar emot ett barn tar man också emot Gud i sitt hjärta. Amen. Låt oss stå upp och tillsammans stämma in i kyrkans tro. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nedestigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den heliga Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Så sjunger vi psalmen 791 tillsammans. En bön ifrån kyrkornas världsråd, så ber vi. Välsignad är du Gud vår Fader, som vårdar din skapelse och förbarmar dig över allt levande. I denna oroliga tid sträcker vi oss mot dig i bön. Vi ber om vishet, vägledning och uthållighet för alla dem som har ett övergripande ansvar i samhället.
regering, riksdag och myndigheter. Vi ber att det frimodigt visar tydligt ledarskap som strävar efter det gemensamma bästa. Vi ber också för dem som arbetar inom sjuk- och hälsovården samt andra som upprätthåller viktiga samhällsfunktioner. Låt oss alla bidra till ett samhällsklimat präglat av dialog och respekt, om ett samhälle som värnar alla människors värde och värdighet. Vi ber för dem som drabbas av sjukdom och för dem som känner oro och ängslan. Ge oss kraft att som medborgare i Sverige och världen stödja varandra bortom egna intressen. Uppfyll oss med din heliga ande som du har sänt till vår församling. Ge oss förmåga att visa på den kärlek och solidaritet som Jesus Kristus visar. Amen. I Borgå-gemenskapen ber vi idag för Church of Ireland, Diocese of Kilmore, Elphin och Ardagh, Bishop Ferran Glenfield, och för den evangeliska lutherska kyrkan i Danmark, Århus stift och biskop Henrik Wig Poulsen. Vi ber för dem som har döpts i vår församling, för Oskar och Mila. Låt dem växa i tro. Välsigna och bevara dem och deras familjer, nu och alltid. Gud, tack för kärleken och gemenskapen mellan människor. Och idag ber vi för Pernilla och Thomas samt Elina och Simon som har ingått äktenskap. Bevara dem i din nåd och kärlek. Välsigna deras liv tillsammans. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vår församling som genom döden har tagits ifrån oss och som vi nu nämner vid namn. Britta Sofia Hedegren, som avlidit en ålder av 97 år, 9 månader och 9 dagar. Nils Gunnar Malmborg, i en ålder av 90 år och 12 dagar. Erik Conny Persson, i en ålder av 89 år, 10 månader och 18 dagar. Bo Uno Lennartsson, i en ålder av 65 år, 2 månader och 14 dagar. Kjell Åke Larsson, i en ålder av 77 år, 5 månader och 29 dagar. Anna Margareta Hedman, i en ålder av 93 år, 9 månader och 1 dag. Tiju Rebane, i en ålder av 77 år och 21 dagar. Märta Elsebritt Irene Nilsson, ålder av 81 år, 4 månader och 2 dagar. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda.
var med oss alla. Amen. Sannerligen du ensam är värd vårt lov, allsmäktige Fader, helige Gud. Det vill vi prisa och välsigna genom Jesus Kristus, vår Herre. Han är det levande brödet som kommit ned från himmelen för att ge världen liv. Den som kommer till honom ska aldrig hungra, och den som tror på honom ska aldrig någonsin törsta. Därför vill vi med dina trogna i alla tider och med hela den himmelska härskaran prisa ditt namn och tillbedjande sjunga.
O Gud, tack för att du älskar oss. Du gav oss din son. Han gav sitt liv för oss. Han älskar oss till det yttersta, till döden på korset, för att vi skulle få leva. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: drick, tag och ät, detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod, som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi, till dess du kommer åter i härlighet. O Gud, sänd din heliga ande att välsigna oss och dessa gåvor som är Kristi kropp och blod. Tack för att vi här och nu får möta dig. Tack för din öppna famn och för löftet att vi en gång ska få fira måltid vid ditt bord i ditt rike. Amen. Så ber vi tillsammans den bön som Jesus Kristus lärt oss be. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver, och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp, för alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er. Allt tillrätt.
Vi har tagit emot Jesus Kristus. Han bevar oss till evigt liv. Amen. Låt oss tacka och be. Gud, tack för att du låter oss som delar bröd och vin också dela kärlek och lidande. Hjälp oss att vara ett svar på din kärlek som du uppenbarar i Kristus nu och alltid. Amen. Låt oss tacka och lova Herren. Ta också emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och giv er frid. I Guds, Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Låt oss gå i frid i vår Herres Jesu Kristi namn.